Karl, sov sött i frid, ty du får tids nog vaka. Tids nog se vår onda tid och hennes galla smaka. Världen är en sorgeö, bäst man andas ska man dö och bli mull tillbaka. Så lyder första strofen i Bellmans vaggvisa till min son Karl från augusti 1787. Och den sorgsna tonen frapperar ju i en vaggvisa. Men den här visan som är skriven till sonen Karl kom till när Bellmans den två år äldre brodern Elis just hade dött några dagar innan Karl föddes. Elis dog i Kopporna den 12 juli 1787. Och då förstår vi den sorgsna tonen här. Men ett 30-tal år tidigare blev Gustav Fredrik Hjortberg utnämnd till kyrkoherde i Valda och Släp i norra Halland. Han var gift med Anna-Helena Lövman och det paret fick tillsammans 15 barn. Och på den här märkliga tavlan som hänger i Släps kyrka nära Kungsbacka ser vi familjen Hjortberg avbildad med 8 av de levande barnen. Där sitter 4 pojkar runt omkring fadern och 4 döttrar omkring modern. Men med på tavlan finns också de 7 barn som hade dött, bortvända eller till hälften dolda. Och 2 små flickor har tydligen dött som bebisar. Och de 8 levande barnen är det som tittar fram på oss. Och tavlan som heter Epitafium, en minnestavla, är målad av Johan Dyrks i början av 1770-talet. Och den berättar ju att Gustav Hjortberg var en lärd och berest man, dessutom läkekunnig. Bakom honom ser vi medicinflaskor, böcker, lemurapan som yngste sonen håller i svansen och jordgloben berättar om de resor som Hjortberg hade gjort som skeppspräst i Ostindiska kompaniet. Och här framstår han som han vill bli ihågkommen, en framstående kyrkoman, en lärd och vittberest forskare och en lycklig familjefar i kretsen av de sina. Och trots att alla är välklädda här inför porträtteringen, så flickorna i brokadklänningar som mamman och pojkarna i sina blåa rockar, så får vi ändå en bild av dödens närvaro i vardagen. Men familjerna Bellman och Hjortberg utgjorde inga undantag. Många vittnesmål om den höga barna- och mödradödligheten under 1700-talet finns kvar. Dagböcker och brev vittnar om sorgen över barnen som går bort. Och ett exempel bland många är till exempel Årstafrun. När hon börjar skriva sin dagbok 1793, den som hon sen blir så berömd för, då har 7 av hennes 8 barn dött. Endast en son lever. På den här bilden ser vi familjen Holmdahl ifrån Tvååker i Halland också. Och 1876, 100 år senare alltså, föddes min morfar Karl Holmdahl och växte upp i en halländsk prästgård inte långt ifrån Släp där familjen Hjortberg levde. Och på den här bilden så ser vi att prosten Svante Julius Holmdahl och hans maka Anna Larsson Laurell, de fick 13 barn som alla uppnådde vuxen ålder. Men vad hade då hänt under de här 100 åren? Hur har synen på barnen och deras vård förändrats? Och vilken sanning ligger i det ofta upprepade påståendet att det var tack vare Rousseau och hans Emil som den stora vändningen i synen på barndomen skedde under slutet av 1700-talet? Och ett påstående som upprepas gång på gång, det blir ju så småningom en sanning som man kanske inte ifrågasätter. Men att tillskriva Rousseau äran av ändrade kulturmönster också i Sverige, det är förstås att förenkla en
mycket komplex social och medicinsk verklighet. Människornas levnadsvillkor förbättrades långsamt och Tegnérs slagordsmässiga formulering att freden, potäterna och smittkoppsvaccinet gjorde livet lättare. Det äger säkerligen sin riktighet. Men mycket annat hände naturligtvis från slutet av 1700-talet till slutet av 1800-talet. Provinsialläkare började utbildas, barnmorskor och kunskapen i samhället den allmänna steg. Men barnadödligheten under 1700-talet var skrämmande hög. När de statistiska siffrorna blev kända kring 1750 visade det sig att den var högre än man fruktat. Uppemot 50% av barnen dog före 10 års ålder. Och 25-30% nådde aldrig ens 1 års ålder. Och särskilt de första veckorna efter födelsen var farliga. Många barn överlevde dem inte. Och det här var heller inget unikt för Sverige, utan det såg ungefär lika illa ut i England, Frankrike och Tyskland. Men en lång tradition av filosofer och läkare hade propagerat för en bättre barnavård, ända tillbaka till antiken egentligen. Men nådde de ut, eller skrev och talade de, ofta på latin, för varandra? Hur skulle man nå ut till allmänheten? Till de som runt om i Europa skickade sina barn till ammor som de kanske inte kände ute på landet? Och, eller på grund av mycket och tungt arbete tvingades lämna små barn ensamma hemma medan far och mor arbetade på fälten. Och då kunde man lämna det lilla barnet med det här dihornet hängande upp över vaggan. Och detta var vanligt i norra Sverige framförallt, både och i Finland. Och Linné har berättat från sin norrländska resa att han kunde komma in i en stuga där kanske bara några barn fanns kvar. Och ett litet barn kunde ligga i vaggan med dihornet över sig och själv försöka suga från den här som var upphängt över vaggan. Och stanken från hornet kändes, har han meddelat. Alltså det var hygienen ytterst bristfällig. Och dessutom så hällde föräldrarna ofta, eller mamman, fyllde hornet med komjölk som var alldeles för stark för de här små barnmagarna. Så det hade förödande konsekvenser för många familjer. Men vilka var det då som engagerade sig i den här viktiga frågan? För här hände ju saker under mitten av 1700-talet. Några och särskilt viktiga var några som framträdde här och kom för att verka för en bättre barnavård. Och Nils Rosén von Rosenstein är en av dem, den svenska, som brukar kallas för den svenska barnsjukvårdens far. David Schultz von Schultzenheim, Carl von Linné och Abraham Beck. Det är några av de läkare som engagerade sig för att försöka råda bot på de här problemen. Och år 2006 kom en spännande biografi ut om Nils Rosén, som senare adlades från Rosenstein. Mannen som förlängde människolivet, heter den boken. Och den är skriven av Irene Sjöberg, själv barnläkare. Och hon har två frågor med sig genom boken. Varför kom just Nils Rosén att engagera sig i den höga barnadödligheten? Och vilka särskilda kunskaper hade han med sig? Och det är ju en intressant fråga. Nils Rosén föddes 1706 som andra barn i en familj där alla nio barnen nådde vuxen ålder. Och i början av 1700-talet var detta mycket ovanligt. Och hans far, prästen Erik Rosenius, tog själv emot honom när han föddes. Och även detta var mycket ovanligt. Den födande kvinnan omgavs ju. Den födande kvinnan omgavs ju utav andra kvinnor, hjälpande och erfarna grannkvinnor, en jordgumma om hon fanns att tillgå, eller släktingar och grannar.
Förlossningsrummet var ett kvinnorum. Men här i detta rum hade Erik Rosenius blivit insläppt. Han växte upp som son i huset i sexstrega församling i Västergötland. Och tillsammans med sin blivande hustru Anna Vekander fick han lära sig barnavård av Annas mor, som var prästänka i denna församling. Och det var alltså pappan till Nils Rosén detta. Han som tog emot sin son när han föddes. Och Nils Rosén kunde som näst äldst i syskonskaran följa vården av syskonen som föddes med cirka 2,5 års mellanrum. Och som alltså fick god tid till omvårdnad och omsorg innan nästa syskon föddes. Och sannolikt ammades barnen i denna familjen 18-20 månader, alltså nästan uppemot 2 år. Det var bäst för dem och det var bäst för modern, eftersom amningen fungerade också som ett preventivmedel. Så då kunde man hindra att mamman blev gravid allt för snart igen. Och detta funkade tydligen i den här familjen. Och Irene Sjöberg betonar att Nils Rosén i stor utsträckning fick med sig praktisk kunskap hemifrån, överförd via muntlig tradition och handgriplig undervisning. Och man kunde säga att Nils Rosén genom de kunskaper och erfarenheter som han hade med sig fick vara rätt man på rätt plats vid rätt tillfälle. Och han fick i uppdrag av Kungliga Vetenskapsakademin att skriva en serie artiklar om barnsjukdomar och sprida kunskap i barnavård i de almanackor som man gav ut under mitten av 1700-talet. Och de gavs ut i en stor upplaga, 150 000 exemplar, och nådde praktiskt taget varje hem i Sverige vid den här tiden. Och Rosén, han skrev sina artiklar mellan 1753 och 1771. Och i en tid utan alla de media som vi har, dagstidningar, tv, radio naturligtvis, så var almanackorna ett sätt för myndigheterna att nå ut med information och kunskap till vanliga människor. Och läskunnigheten var ju som bekant också hög i Sverige vid den här tiden. Man fick nämligen inte... Mycket beroende på den förordning som sa att man fick inte ta ut lysning om man inte kunde läsa. Så att den var ovanligt hög i Sverige. Men vilka kunskaper var det då som spreds via almanackorna? Ja, sånt som idag är självklarheter för oss. Barnen skulle ammas. Helst av modern eller av en noggrant utvald amma. God hygien var viktigt. Och att hålla barnet rent, rena kläder, rent i sängen. Och goda råd gavs också för behandling av de vanligaste sjukdomarna. Det sjuka barnet skulle ligga mitt i rummet så man kunde vaka över det. Inte stoppas undan i någon mörk vrå. Det skulle dricka mycket. Alltså övervakas och tas om hand ordentligt. Och vid den här tiden så började man också att titta på och diskutera den urgamla vanan att linda barnen. Och här fanns det väldigt olika åsikter bland de där läkarna som ni såg en förteckning på innan. Rosén var inte så emot det. Det handlade väl om att barnet skyddades också om det var lindat. För hemmiljön var ju farlig. Med levande eld, vattentunna på golvet och så vidare. Ett lindat barn gjorde att också modern fick händerna fria. Och vi befinner oss i upplysningens tidvarv. Och de för oss idag självklara exemplen, till exempel när det gäller hygien, betraktades som utmanande nya när de ifrågasatte hur moralmedicinen som var den dominerande vid den här tiden. Nämligen den som menade att kroppsvätskorna styr både hälsa och temperament. Och därför var åderlåtning och laxermedel det som först rekommenderades vid olika sjukdomstillstånd. Men detta gick Nils Rosén emot. Och sen kan man, förutom då läkarkåren som var skeptisk mot det här nya tänkandet, så var också allmänheten skeptisk. För varför skulle man införa nyheter?
ska herrarna komma, de rika eller de inflytelserika herrarna komma från stan och säga till oss här på landet hur vi ska sköta våra barn. Det fanns en stor skepsis och gentemot de här pålagorna som fördes fram. Nils Rosén, han gav ut sina artiklar i, jag ser vad vi har den där, i en av de första böckerna om underrättelse om barns sjukdomar och deras botemedel. Första upplagan kom 1764. Där samlade han sina erfarenheter. Och sen kom den ut i ytterligare 24 upplagor och på 10 olika språk. Så det behövdes den här kunskapen. Men Rousseau då? Vilken är hans roll i sammanhanget? Hans idéer om det lilla barnets skötsel och uppfostran predikades ju i Emile och i La Nouvelle Julie och La Nouvelle Héloïse. Två böcker som skulle få ett enormt inflytande. De kom i början på 1760-talet, men de översattes sent till svenska. Och inte egentligen förrän på 1800- och 1900-talet har de blivit översatta i sin helhet. Så egentligen har man svårt att tänka sig och se att de skulle ha påverkat så mycket i Sverige. Men däremot så kunde den fransktalande överklassen i Sverige och England och andra länder, de kunde ta till sig Rousseaus idéer. Och många av hans böcker finns också i olika herrgårdsbibliotek och slottsbibliotek från slutet av 1700-talet. Och här ser vi då en engelsk dam av överklass som ammar sitt barn, och det var redan 78 över hennes man som har målat av henne. Och det är just det här Rousseaus idéer om amningens betydelse, de spreds alltså i de övre samhällslagren framförallt. Den internationella forskningen om Rousseau är enorm. Och äntligen har man påbörjat ett större forskningsprojekt i Sverige som handlar om Rousseau-inflytandet och receptionen av hans verk och idéer. Och det har vi saknat länge, och det är väldigt roligt att det har kommit igång nu. Men man kan konstatera att de idéer som via Rousseaus författarskap spreds över Europa under slutet av 1700-talet redan under mitten av århundradet propagerades av bland andra Nils Rosén, där han gav sina konkreta råd i almanackorna som nådde ut till den svenska allmänheten. Och säkerligen kom de att spela en viktig roll i kampen mot barnadödligheten. Men man kan också fråga sig, fanns det andra förebilder när det gällde vården av de små barnen? Och vi tänker på Maria-bilder som finns i konstmuseer och kyrkor söderut i Europa. Här ser vi en stor pojke som ammas av sin mamma. Madonnan. Men många av de här Maria-bilderna som fanns i små kyrkor i Sverige tog man ju bort vid reformationen. Maria-altaren och Maria-bilder tog man bort. Och det gör att man kan inte tänka sig att fattiga torparkvinnor och småbrukarkvinnor i norra Norrland skulle ha detta som någon slags förebild. Så var det inte. Sen kan man också jämföra barnadödligheten under 1700-talet och de problem som detta medförde med dagens uländer. Det är samma problematik som rör den stora barnadödligheten i Afrika och Asien till exempel. Okunskap, bristande hygien, bristande rutiner, skrock och gamla mönster som ska följas. Allt detta är förödande för de barn och de mödrar idag som lever i många av de här länderna. Och det kan man då jämföra med detta som arbete som drevs igång på 1700-talet i Sverige. Och nu tänkte jag att ni bara avslutningsvis skulle få lyssna på
Lena Willemark när hon sjunger Bellmans vaggvisa. Ska vi se om vi kan få in det här. Alltså satt i frid, du får tids nog vaka. Hörs det? Tids nog se vår onda tid och hennes galla smaka. Världen är en sorge övest man andas, skall man dö och bli mull tillbaka. En gång där en källa flöt förbi en skyl i rogen, stod en liten gosse söt och speglade sig i vågen. Bäst sin bild han såg så skön ut i böljan klar och grön. Strax han inte såg än. Så är med vår levnad fatt och så försvinna åren. Bäst man andas gott och glatt så ligger man på båren. Lilla Karl skall tänka så när han ser de blommor små som beprydda våren. Så väl Ulla lilla vän, din välgång skall oss glädda. När du vaknar ska vi sen dig klippa häst och släda. Sen små hus av kortlullull ska vi bygga blåsa kull. Och små visor kväda. Mamma har åt barnet där små guldskor och guldkappa. Och om Karl beskedlig är så kommer rätt nu pappa. Lilla barnet namn sover Ulla lik nu ner och din kutte klappa. Nu sover han, lille Karl.